Sändningarna från Rallycross EM sponsras av Cedex drivknutar och Sax kopplingar och stötdämpare. Mycket varmt välkomna till den sjätte EM-deltävlingen i rallycross. Vi befinner oss i Ungern i Engirad. Och den här anläggningen togs i bruk i augusti 88 och man har renoverat den en hel del under de två senaste åren. Det är riktigt varmt, uppemot 40 grader. Och den ligger cirka 25 km från Balatonsjön. Och det här är en ny bana på EM-kalendern. Det ser ut som en väldigt bra bana för att de har gjort ett bra jobb här och det var ju det hade ju varit flom här för en stund sedan och nu är det ju är det väldigt bra. Det ser löst ut men förhoppningsvis är det lite hårdare under så vi får kört lite grann så kanske det blir bättre. På det lösa partiet här, så det går fort och det är lite lurigt neråt. Så är det någon krön som vi måste försöka finna ut av hur långt du hoppar och ja, hur det blir. Ja, banan den är helt nytt. Jag har aldrig sett något liknande. Det är väldigt kuperat. Det är en stor grusgrop egentligen, men vi åker upp och ner och jädrigt snabbt. Så att det är ingen, vad ska vi säga, vuxendag eller dagplats det här. Utan här är den tuffaste som vågor släpper på. För det går precis fullt ner och trå här. Sen är det ju ingen sandfall, utan det är räck på bägge sidor. Så missar ni en sväng här, då är det tvärstopp. Så att, sen är det fel kamber i svängarna, så det är lätt att kan ut, så att, och vi vet inte riktigt vad långt in hoppar, så att jag tror det blir en tuff omgång här. Ja, den banen føles otroligt tuff att köra. Här är det allt väldigt raske momenter som går otroligt fort och det är krappe kurvor som du må ner i hastighet och accelerera ut, så det ser väldigt tufft ut. Ska vi säga något negativt så är det väl att jag tror det kan bli väldigt dammigt. Det är väldigt löst i grusen och får inte snacka om temperaturen. Vi har kört och på väg hit till bussen och det är ju 50 grader i sola, så temperaturen kan bli ett problem, så jag hoppas de går ner lite grann på rundetal så bilarna håller ut helgen. Nej, det ser väldigt bra ut här när vi har gått och kollat och det blir nog ett långsamt och ett snabbt parti här, men det är väl till att hålla i här på de långsamma eller på de snabba partierna och för att få till det riktigt kanon här. Ut på start och mål. Banan är väldigt kuperad. Vi kommer här ut från starten. In i en vänstersväng från grus och asfalt över ett litet hopp upp i tredje gir in i en ny 90 grader ganska trång vänster. Banan är väldigt smal och över en backe med massa acceleration ute på andra tredje fjärde gir lång höger sväng med väldigt hård nedbromsning in i en ny 90 grader på toppen som är banans högsta punkt ut på grusen in på ett litet asfaltområde och mer att få på högst möjlig gir för att få farten nedover här sån där det går jättefort. Topphastighet nästan 200 km ut på grusen. Och viktigt här att kunna få hastigheten ner, hålla innerspår, hjälper till lite med handbrekket för att få rumpa ut och balans i bilen. Väldigt trång och ganska bra fäste på grusen, men viktigt att hålla idealspåret. Ut på start och mål en högersving som avslutar det hela med som klipper. Ja, banan mäter 900 meter, 65% asfalt, 35% grus. Och den första kvalomgången. Norrmannen Harald Sachve längst till höger, men den bästa starten får Zoltán Harsanyi, ungraren, som följs av Peter Kotan, också han från Ungern. Och vi är med Sachve. Och det är en riktigt snabb bana det här. Smalt också, svårt att köra om.
Och finns inga alternativspår i den här tävlingen. Hård kamp mellan Kotan och Karhansanji. Arsanji är nu i ledningen och Sascha är tvåa. Hemmaförarna känner förstås till den här banan. Men för Europa-eliten är det en ny bekantskap. Och Arsanji, han vinner det här heatet före Sascha. Lasse Larsson, tvåa i mästerskapet. I det här heatet, Jean-Luc Payet får problem med starten. Starten tar Sven Isaksen, norrmannen. Och Larsson är tvåa, Jos Kuipers i den vita bilen. Larsson som har en seger så här långt under säsongen är ju 10 poäng bakom Kenneth Hansen i sammandraget. Sven Isaksen inledde säsongen svagt men har sett allt bättre ut. Han har ju 2 vinster. Har fått nu riktig fart i bilen. Och det är uppenbarligen så att Ford-bilen passar den här banan. Paille har fått problem, kört färdigt. Och Isaksson kan åka undan, kontrollerat. Åker ifrån Larsson och har en riktigt bra tid på gång. Tiden för norrmannen. Det vanskeligste i år har vel vært å starte, gjøre perfekte starter. Det er veldig lett å få for mye hjulspinn, og det er veldig lett for at motoren detter i kjelleren, som vi sier. Så jeg må jobbe bedre, mer med det å perfeksjonere meg på starten. Der har jeg en utfordring. Det som kanskje har gått greiest hittil har vel vært å klare å finne tempo, tilpasse seg banene. De 2 omgangene jeg har klart å ta starten hittil i år og vinne, har jeg hatt beste tid, både i Portugal og i Tjekkia. Så jeg føler at jeg har tempo, men som sagt er starten jeg sliter med. Bilen har vært veldig bra, teamet gjør en veldig bra jobb. De er dyktige, de er motiverte ikke minst. De jobber lange dager og gjør en unik jobb med bilene. Så mekanikere trenger jo mer ære av det her enn det som kanskje kommer frem mange ganger. Men jeg føler meg trygg i teamet, de gjør en bra jobb. Jeg føler at de prioriterer meg og sånne ting, så ingenting å utsette på det. Helt perfekt. Rallycrossen er veldig sosial, den er jo litt bygd opp litt annerledes enn banereisingen som jeg har holdt på i mange år, så man bor ofte i depoet med grillen på yttersida, og det blir litt mer campingliv, men det er veldig sosialt og utrolig hyggelig, og det er kanskje en del andre idretter og sport som bør lære litt av, så samholdet mellom oss nordmennene også er veldig bra, så på kvelda så sitter gutta og tar seg en god drink sammen og har det hyggelig, og så er vi konkurrenter på dagen når vi skal kjøre biløp. Sesongen så langt har vel vært forholdsvis bra, og jeg har vel ikke noen grunn til å være misfornøyd, men det er klart, man vil jo gjerne vinne, og når man har vært på pallen en gang, så vil man jo høyere opp. Og jeg har vært jevnt i A-finalen, på 5 race har jeg hatt 4 A-finaleplasser, og 1 B-finale, så jeg er stort sett godt fornøyd. Jeg ligger 5 sammenlagt i EM, og i og med at det er første året, så må jeg jo bare være fornøyd, selv om jeg gjerne vil vinne løp, da. Løpet her i Ungarn ser vel jeg på som kanskje et av de løpene hvor jeg har størst forutsetninger, fordi at her har ingen andre vært. Alle de andre banene vi kommer til, så er jo alltid noen som har kjørt EM i flere år, som har masse erfaring. Så jeg må lære meg banene, det tar litt tid, men her i Ungarn er banen ny for alle, så kanskje jeg har best forutsetninger i helgen, så nå gjelder det å nå opp til meg. Gjelder å svalka seg i värmen. Tommy Rustad som var snabbast på tidskvalet. Och här får han till starten. Mårten Bergerud på utsidan. Men Rustad håller inne spåret. Kenneth Hans finns med också. Försöker utnyttja att Bergerud kommer på utsidan. Så kör Bergerud och Kenneth Hansen ihop. Inifrån Bergerud. Bergerud kan fortsätta. Där står Hansen. Som också han kan fortsätta.
men man får förstås ingen bra tid ifrån den här första omgången. Rustad före Per Eklund. Per Eklund rutinerad, men som inte lyckats fullt ut den här säsongen. Och är en bit efter i sammandraget. Bermingrud och Hansen, båda två långt efter. Och Hansens mekaniker har en del arbete framför sig. Frågan är då om Rustad kan straffa stallkollegan Isaksens tid. Enkel litseger för Rustad, Eklund 2. Ja, det blev en sorts kedjereaktion i första kurvorna där, för att Rusta och Bermingrud utmanar varandra. Och jag försökte gå på innen, sen stannar Rusta till och jag klättrar upp på honom. Och i samma veva så stannade vi ju till och då kom Eklund i bak och tryckte på mig. Så att det är ju en raceincident och det är inte mycket att säga om. Ingenting har hänt med bilen? Jo då, det är trasigt lite här och där, men jag tog mig runt i alla fall för att få en tid och nu jobbar vi för att få i ordning till imorgon. Och här sitter det två belåtna herrar. Nej, det här blev väl en perfekt öppning för teamet i sin helhet. Sverre vant sitt hit och körde väldigt fort och jag vant mitt hit och körde så fort jag kunde, men vi hade en startsmäll med Kenneth och Eklund och Morten Bermingrud, så jag tappade lite mycket tid på första runden, så utför det där så är jag väldigt gott förnöjd, så det är bra att kunna komma igång och för en gångs skull så tog jag starten då, och det är jag förnöjd med. Det är bra. Kommer sig. Isaksen snabbast i den första omgången. Rustad 2. Bra start också för Järnberg som hade problem med växellådan på tidskvalet. Larsson 4, Eklund 5. Så ser det ut när vi ger oss in i den andra kvalomgången. Här får vi återigen se Tommy Rustad. Han ställs mot Lasse Larsson, Jos Kuipers. Norrmannen tar starten för Larsson, Kuipers 3 som på ett fällband. Nu sitter starterna för Rustad. Och sen tidigare är han snabb ut på banan. Och beroende på den höga temperaturen så tappar man lite effekt. Odramatiskt hit. Rustad, han håller sitt avstånd ner till Larsson och Kuipers lika god 3. År 24:99 klockades Rustad för. Sverre Isaksen, Mikael Järnberg, Per Eklund. Isaksen tar kommandot, Järnberg 2, Eklund 3. Järnberg ligger på bra här, försöker stressa Isaksen. Järnberg som byggde en ny bil till den här säsongen har problem med väghållning under första delen, sen blev det bättre. Tyckte att han saknade effekt. Och nu har man funnit fler hästkrafter. Och Järnberg behöver en pallplacering för självförtroendet. Men så tappar Isaksson effekt. Och Järnberg upp i ledningen. Ser du om Isaksson kan behålla andra platsen i mål eller om Eklund också kan passera? Nej, han gör det. Han håller andra platsen. Järnberg vinner.
Men här rök jag på sista runda och då har jag 200 hästar och där är det knappt gjort med. Det är jävligt ärgligt för jag låg bra an. Så, men nu får vi bara få det stann och nästa omgång. Det är inte mer med det. Du står alla snabbast. Jämberg tvåa. Larsson tredje tid. Och Isaksen sjätte tid. Dags så för den sista kvalomgången. Och här står de båda norrmännen sida vid sida. Rustad och Isaksen. Per Eklund på utsidan. Och det är Isaksen som tar starten för Rustad. Eklund tre här. Och frågan är då om Isaksen kan ta ytterligare en första plats och vara snabbast och i så fall ta pole position i A-finalen. Per Eklund trea. Hänger med bra i det här hitet. Hade ju femte tid den första omgången. Därefter åttonde tid. Isaksen som är sexa i sammandraget på 55 poäng. Har saknat jämnheten tidigare. Men under de senaste tävlingarna har han haft kontinuitet. Just jämnheten har varit ett problem tidigare. Och det är viktigt över en så lång EM-serie. Oj, Rustad gör ett misstag! Vad var det som hände? Vi blev eniga, jag och Sverre på förhand, att den som tar starten den får köra föran och så får vi koncentrera oss om att köra fort på tid. Så Sverre körde fort och jag hang på så gott jag kunde och i sista svingen så kom jag lite för långt in och trodde jag skulle gå klar, men så hukade jag i däckvålen på innersidan och då snurrade jag runt, så det var lite dumt. Det var spelar ingen roll, jag får andra spår i A-finalen uansett, men det blir extra jobb för mekanikerna, så det får man bara beklaga. Ska vi titta på det sista hitet i den sista omgången. Kenneth Hansen. Hansen som bara hade 18 tid i den första omgången, fjärde tid i den andra. Här behöver han en bra tid för att nå fram till A-final. Och Hansen tar starten före Berminglut. Sacco är trea. Med också där hitet fransmannen Knapik och ungraren Revers. Och så vänder Sakve på ungraren. Hansen är ledning, mästerskapsledaren. Bergerud är ju trea totalt inför den här tävlingen. Bergerud som haft en bra säsong hittills. Sakve och så Knapik. Sakve har problem med bilen. Har dessvärre kört färdigt. Och här är gulflaggsituation. Och här förstår ni att Hansen förlorar tid. Så även Berminglud. Hansen vinner hitet, har fjärde tid i den sista omgången. Isaksen allra snabbast, står i pole position A-finalen. Järnberg tar sig också dit tillsammans med Larsson och Hansen. Division 1 A. Polacken Krzysztof Groblewski dominerade kvalomgången. Groblewski är till höger i den gula bilen med blått inslagen. Han var snabbast i den första omgången. Han var också snabbast i den andra omgången. Och därmed säkrat pole position i A-finalen. Jagas här utav Petra Kovits. Som också han tog sig till A-final. Groblewski genomgående snabb. Var också snabbast i tidskvalet.
Här har vi Magnus Hansen och Jussi Pinomäki. Med finns också dansken Mårten Jespersen. Det är han som tar starten före Pinomäki. Hansen i den röda bilen på fjärde positionen. Magnus Hansen som var tillbaka i EM-serien i samband med Höljestävlingen. Här tar sig Pinomäki upp i ledning. Dansken Jespersen tappar till tredje plats. Magnus Hansen som sen nådde fram till en B-final där han slutade tvåa. Ronny Larsson blev sexa i B-finalen. I division 2 är det riktigt jämnt. Mattias Töresson leder inför den här tävlingen. Han kämpar mot Roman Castoral och Magnus Eriksson, två svenskar med i toppen i division 2. Och här är alla tre i samma hit. Där Törjesson försöker komma förbi på utsidan. Men det räcker inte riktigt, Castoral på insidan. Och Magnus Eriksson tar sig förbi Törjesson. Törjesson som hade problem med växellådan genom hela tävlingen. Castoral var snabbast i den första omgången. Och satt också den snabbaste tiden i den andra omgången. Eriksson näst snabbast i kvalet. Dags så för A-final i division 1 då. Groblewski i pole position. Jespersen fick den bästa starten, men han hade utsidan i första kurvan. Och vi är med Kalni. Och dansken Jespersen, ung, talangfull, får ge sig för Groblewski. Här kamp då mellan Pinomäki och Petrakowicz. Tuff kört utav Petrakowicz. Groblewski mot en ohotad seger. Jespersen lika god tvåa. Och segern till Groblewski. Jespersen tvåa och Kalni trea. Han leder ju sammandraget 4 poäng före Groblewski. Och Petrakowicz, han blev sedermera diskad för incidenten med Pinomäki. Vilken dag för Groblewski. Nu är det A-final för division 2-förarna med två svenskar i finalen. Mattias Töresson och Magnus Eriksson. Roman Castoral i första ruta. Bredvid sig har han Magnus Eriksson. Och Töresson i andra led, fjärde ruta. Castoral Eriksson sida vid sida. Eriksson försöker gå in bakom Castoral. Men där finns Thomas Kotek. Och Castoral har fått en lucka direkt. Kampen där bakom mellan Kotek och Magnus Eriksson. Och titta, Eriksson snurrar! Hur gick det där? Eriksson skrotar bilen. Och Töresson, han är längre ner. Just nu på en femte plats. Och segern till Roman Castoral. Kotek tvåa. Och Tommy Slås då, norrmannen trea. Töresson femma. Castoral, ny ledare i sammandraget. Bara två poäng före Mattias Töresson. Magnus Eriksson skrotade bilen och ekonomin tillåter inte en fortsättning nu i EM-serien. Tyvärr, tråkigt att höra. C-finalen i division 1. Harald Sackve in som tvåa i första kurvan. Och Sackve, han jagade och jagade. Kör han på Cohen Powells.
Och segern till Pavel Kotny, som därmed tog sig till B-finalen. Per Eklund med i B-finalen och han tar starten. Jean-Luc Payet, när de vände på Eklund, så fick en lång resa genom första kurvan. Och så kommer Bermingrud på utsidan. Och Bermingrud är uppe i ledning. Starkt utav norrmannen från fjärde startspår. Ser om Eklund kan närma sig något och attackera. Nej, det räckte inte. Bermingrud vann och tar sig till A-finalen. Ja, bilen funkar ju ganska bra. Det är vattentempen och oljetempen som kan ligga lite högt. Men det är inga prestandaproblem så då. Men som person då, det är ju lite tufft. För det är ju varmt dygnet runt. Och det är klart, det är en kämpa med värmen. Och man måste dricka och ha mycket vätska. Sen är det ju väldigt tufft den här stunden. Man står nere och väntar precis innan start nere vid plattan. För där nere är det kanske 45-50 grader. Och strålningsvärmen ifrån bilen och så här. Så det är det tuffaste momentet. Men jag hoppas att vi har laddat upp rätt med vätska och så. Mm. Säg att det är uppemot 70 grader in i bilen. Ni förstår att det är stora påfrestningar både på förare och bil. A-finalen. Division 1, Sverre Isaksen, Tommy Rustad, Järnberg, Lasse Larsson, Kenneth Hansen och Mårten Bermingrud. Och Lasse Larsson tjuvstartade. Och Isaksen tar starten för Rustad. Smart körde där Rustad, som slog av lite grann, vek in bakom Isaksen för att täppa till. Och Järnberg 3 i det här läget, sen är det Bermingrud. Återigen en bra start utav Bermingrud som är på fjärde plats från sjätte rutan. Och det är Hansen och Larsson som är femma respektive sexa. Lasse Larsson som faktiskt funderar på att sluta efter den här säsongen. Han har sagt att han ska ta ett beslut om cirka en månad. Ja, nu blir förstås Isaksen svårstoppad. Hansen för en kamp lite längre ner med Bermingrud. Dammar en hel del. Ja, vad fort det går ner mot den där vänstern. Rustad ligger där bakom, skuggar sin stallkamrat. Bermingrud, Hansen, Larsson gör vad han kan. Inte lätt med sikten. Och det är intressant för sammandraget. De bakom Hansen och Larsson närmar sig. Och roligt för Järnberg som är på väg mot en tredje placering. Som haft en tung inledning på säsongen. Det gäller bara för Isaksen att hålla spåret, inte göra någon misstag. Och driva ut i kurvorna. Så kommer han ta segern och Rustad gör ett misstag. Och så kommer Järnberg, hinner han förbi. Med stenhårt, Isaksen vinner. Men Rustad, han tar andra platsen före Järnberg som blir trea. Och dubbelt norskt. Jag hade pole position i A-finalen och jag drog starten och efter det så var det var helt fantastiskt. Jag såg Tommy speilet så jag visste att det var grejt. Hålla bilen och allt var gick bra så då vant vi och det var ju jättedeilig andra på rad och det är yeah! Helt topp alltså. Och teamet Tommy 2, det är helt perfekt. Det är bästa teamet. Allt är bra. Och Sandra hemma är helt sjuk. Du skulle se på pappa ikväll. Det går bra. Jag vinner. Tredje segern i säsongen för Sverre Isaksen. Rustad 2, Järnberg 3. Bärminut 4 och mästerskapsledaren Hansen på femte plats. Det är träning här. Järnberg.
Ja, det var vel så perfekt som kunne bli. Sverre tok jo starten, og jeg hadde ikke bra nok startet til å klare å ta den på yttersiden, så jeg tenkte det var best å sikre og gå inn bak Sverre, forhåpentligvis foran Jernberg, og det gikk jo bra. Så jeg fikk meg en liten trykk av Jernberg inn i første svingen, så jeg kjente det var noe som hang på hjulet, men det gikk like bra for det. Og jeg hang på Sverre så godt jeg kunne, og i siste sving skulle jeg bare sikre, og dermed så gjorde bilen understyrning, så jeg holdt på, eller jeg drifta ut, altså Jernberg var jo veldig tett, men det gikk bra, så andreplass er mitt beste resultat i EM i år, og jeg er kjempefornøyd. Trea inn i finalen, så jeg stod i andre led og trodde jeg skulle kjøke på til en bra start og gå inn bakom Sverre og täcka upp luckan der, sånn at Rustad skulle komme inn, men han gjorde en bra start också, og Sverre gjorde en bra start, og jeg gjorde en lite sämre, så att det blev en lucka så Rustad kunde trängas in emellan, så jag var trea i första sväng, och sen låg jag jagade dem alla varven där och var nästan uppe, så jag körde förbi Rustad på sista varvet, men det var en halv framskärm som fattas, annars hade jag nog tagit den där. Men annars är det jättebra, bilen fungerar perfekt nu och vi är med i matchen igen, och det känns helt underbart. Vi har haft väldigt mycket problem i början, så att vi började de första 4-5 tävlingarna, så att nu känns det väldigt skönt. 6 tävlingar körda och nu har man tagit bort ett resultat, det sämsta. Och det gör den här ställningen, Hansen 87, Larsson 77, Isaksen upp på en tredje plats. Ja, men säger från hiterna och så har ju, det har inte varit min härj, om man säger. Lite stolpe ut, en krasch i första och starta tidigt i andra hitet, inte samma förutsättningar på banan. Och i tredje hitet så var det en bil som stod illa till, så att tappa tid varje varv. Och det är ju fakta om man säger så, men det är svårt att jobba där nere. Så startar ju femma i finalen och kom in som femma i första kurvan. Och sen var det inte mycket att göra helt enkelt. Jag försökte på Mårten, men han stängde till bra. Det var helt enkelt inte min här. Nästa deltävling avgörs i Belgien den 13 augusti. Du ser sammandrag här på kanalen klockan 22.00. Tack så mycket för den här gången. Sändningarna från Rallycross EM sponsras av Cedex drivknutar och Sax kopplingar och stötdämpare.